Hej, det här videon handlar om hur man redigerar ett klipp på YouTube. Du klickar in på min kanal. Väljer en video du ska redigera. Då kan jag till exempel ta... Jag kan till exempel ta den här. Då går du in och trycker på... Redigera här. Sen så klickar du på typ ljud. Nu har de ju ändrat YouTube så här beskär. Sen så startar videon. Och sen får man väl klippa här. Eller om man vill typ klippa här. Ja, vi gör till exempel så att vi börjar precis här. Klart. Så börjar det så där. Men ifall man till exempel börjar här, då blir det helt annat. Så. Eller om du vill till exempel bara att klippa, om du vill bara att klippet ska till exempel vara lite kortare, så gör du så här, sen trycker du play. Sen när du vill spara så trycker du klart och sen spara. Ja.